Herregud. Ja, okej, men nu är uppvärmningsmatchen. Vi tappade typ 3 mål i början på ingenting. Ja, vi vann ju typ andra halvan matchen med 2-1 alltså. Ja, sen så tappade vi lite försvaret där. Vad är det här? Men det här skulle vi kunna ta. Vi kommer nog inte möta några blårankade heller. Ja, jag går på. Ja. Ja, jag missar. Oh shit. Ja!